Jeg skal lige høre først, er det okay at snakke dansk, eller vil I have, at jeg skal snakke skandinavisk? Nej, jeg bare skojer. Vi tager det på skandinavisk, okay? Ja. Er det nogen, som prater dansk her? Ja? Er du dansk? Min mor. Okay. Fedt. Vi har en agenda här för idag och det är så jättemånga som har kommit. Ja. Det är perfekt, det är ju jättekul att det är så många som har kommit. Så en presentationsrunda kommer kanske att ta en timme om vi gör det så här. Så jag tänker istället kanske att när vi ska jobba i grupper så kan ni introducera varandra och presentera på det sättet. Vi kommer även runt och prata med er så att det kanske är det bästa sättet att göra det på. Men det är perfekt att ni är så många. Det är väl 60-tal nu som har kommit idag. Vill ni säga någonting om den här riktningen som vi har gjort? Okej, okay, jättebra. Så kör vi igång. Så hittar vi... Här var den. Rätt till vind i håret, brukar vi säga. Så kör vi förbi den här. Men det här lite startade egentligen för nästan 4 år sedan i Köpenhamn där jag bor på Österbro. Och som ni kanske vet, er som har varit i Köpenhamn, så är det de här tågen med cykling. Så vi cyklar överallt i Köpenhamn och har cykelbanor överallt också. Breda cykelbanor där man kan prata med varandra, bredvid varandra. För en augusti dag, varm augusti dag, för nästan 4 år sedan, då träffade jag den här mannen som satt precis framför kyrkan. Runt hörnet där jag bor i Köpenhamn. Och han satt där och såg jättetrevlig ut. Tyckte det var, han satt där och ibland läste han tidningen på morgonen. Och satt och hälste på alla barnen som gick till skolan. Och han satt där flera dagar och vi började hälsa på varandra. Och jag tyckte det såg jättetrevligt ut. Men även så tyckte jag att det var helt uppenbart att med den här rollatorn att han inte kom särskilt långt. Och att, att hans mobilitet gör att kanske hans radius för det här äldreboende där han bor är kanske bara 100-200 meter. Och jag vet själv hur det är när man inte har möjlighet att röra sig ganska långt. Min pappa hade skleros under hela min barndom och och det var alltid en jättestor utmaning det här med att hur ska vi ta oss hit och hur kan vi komma ut och göra saker som alla andra människor kan göra också. Om man tittar på Köpenhamn så är Köpenhamn ju en stad där som sagt alla cyklar i allt väder också. Alltså det som vi ser här va, det är ju ingenting. Och det är ett jättesocialt sätt att ta sig runt på, som man ser, även om man har den här breda cykelbanan som vi har i Köpenhamn, kan man cykla bredvid varandra och prata. Och jag brukar nästan alltid börja prata med helt alltså främlingar när jag cyklar till jobbet. Och till exempel när jag skulle hitta ett nytt kontor för ett par år sedan så var kriteriet det var att det skulle vara minst 6 kilometer till jobbet. För annars då hinner man inte med att prata med många och liksom uppleva stan. Det är ett jättebra sätt att starta dagen på. Och det är många som har lådcyklar i Köpenhamn också. Vi har ungefär 40 000 lådcyklar. Som gör att man kan ta sig till dagis med barnen och man kan köpa från supermarknaden också. Om det är det man har behov utav. Så jag tänkte så här, den här killen som jag inte kände än, den här gamla mannen som satt på bänken, han har jag upplevt Köpenhamn på det här sättet också. För jag visste inte precis hur gammal han var, men jag vet att i alla fall att på 20-talet, 30-talet var det även fler cyklar än det är idag i Köpenhamn. Så jag misstänkte att han saknade cykeln och det sättet att kunna komma ut och uppleva stan och vara en del av lokalsamhället. Och jag hittade även gamla bilder här, en bild från slutet av 40-talet, början av 50-talet i Köpenhamn. Och det är precis på den tiden där många av dem som är på äldreboende idag kanske var unga och startade familj och cyklade runt. Och jag blir så glad när jag tittar på en sån här bild.
Och det finns alltså ett arkiv i Köpenhamn där det finns tusentals sådana gamla cykelbilder. Man ser hur det var på den tiden. Så det jag gjorde det var att jag har en låtcykel själv och jag tänkte det är inte möjligt att få den här gamla mannen upp i en sån vanlig låtcykel. Men jag visste även att Christiania Bikes som tillverkas i Köpenhamn, att de gör sådana cyklar som ni ser här, de här rickshawcyklarna. Så jag ringde upp till en av de här cykeltaxibolagen och frågade om det var möjligt att låna en sån cykel. Ja, det kan du göra. Så med den här cykeln så dök jag upp på det här i Levone utan något avtal och sa att jag har den här cykeln, jag har en granne till äldreboende, det är någon som vill ut och cykla. Och det var tur att det var någon som sa ja. Alltså man kan säga att kan man bara gå in på en äldreboende och säga att man vill cykla med någon som bor där. Och det är inte säkert man kan göra det överallt, men det kunde man i alla fall på det här äldreboende Kärrborg i Köpenhamn. Så jag fick med ut en äldre dam och en anställd på äldreboende. Och vi åkte runt i Köpenhamn och hade jättemysigt och hon berättade hela sin livshistoria för mig. Och vi var nere vid den lille Havfru och runt där hon hade bott och gått i skola och berättade allt möjligt. Och sen efter en timme så åkte vi tillbaka till äldreboendet och så åkte jag därifrån och var jätteglad. Alltså jag kände att det var nästan det var nästan bättre för mig. Även om jag vet att hon hade jättekul och den här anställda som var med på turen, hon sa ofta när hon berättade någonting, det hade du aldrig berättat för mig förut. Nej, men du hade frågat mig. Så att det liksom att alla de här intrycken gjorde att hon plötsligt kom ihåg saker som hon hade glömt. Och jag låg därifrån i högt humör. Och sen ringde de till mig dagen efter och sa att nu är det alltså ett tiotal som gärna vill ut och cykla. Kan du komma tillbaka? Och jag hade ju haft skoj att göra det här. Så det jag gjorde det var att jag kom tillbaka på dagen efter. Fick ett avtal med att jag kunde låna den här cykeln ibland. Och så började jag cykla. Och inom ett par månader så hade jag cyklat med alla som bodde på det här äldreboende. Och sen var de då sa, varför har vi inte en cykel själv? Ja, men någon sa att det kostar mycket pengar. Så jag skrev ett brev, en e-mail till Köpenhamns kommun. Och sa, är det någon chans att ni kan köpa en sån cykel? Och så tur var att mitt brev det hamnade hos en kvinna som jobbar med det här, skapa relationer mellan det lokala samhället och äldreboende. För det är ofta så att de ligger som lite isolerade borta i lokalsamhället. Inte ofta man ser de äldre som kommer ut och det är inte ofta att grannarna kommer in och besöker. Ibland är det så att dagisbarnen kommer in och sjunger lite grann till jul och sådär. Men hon jobbade mycket med det och sa, en cykel, det är perfekt. Det är ett perfekt sätt att skapa de här relationerna mellan det lokalsamhället och äldreboende. Så hon sa, jag vill inte köpa en cykel, jag vill köpa fem cyklar. För då har vi mycket större effekt. Så vi tillsammans med henne så köpte vi fem cyklar och ställde dem ut på fem olika äldreboende i det området där. Och så började vi den första turen, det var den här, i våren 2013. Och vi hade bjudit in alla grannar och sådär. Så det var nästan 200 människor som cyklade med. I egna cyklar, egna lådcyklar och sådär. Och vi hade tidningar och pressen och så. Alla kom och var med på den här. Det var perfekt. Och efter tur så hade vi 30 piloter som vi kallar dem. Alltså volontörer som ställer upp och cyklar. Varför de tycker det är kul. Och det som vi hörde det var att alla de här historierna som kom tillbaka från de här turerna. Det var inte bara mina. Jag hade ju redan många turer men jag upplevde att alla hade precis på samma sätt. Alltså att de fick de här historierna från äldre som cyklade runt och plötsligt upplevt saker som de inte hade sett på 20 eller 30 eller 40 år. Och började prata om saker de trodde de hade glömt. Jag var ute och cyklade någon gång med de här två. Det är alltså den gamla mannen, Torgil, som
faktiskt kommer att bli 99 år gammal här i augusti. Och Pia, som är även äldre än honom. Och när jag såg det här bildet, det var någon gång på början här, så tänkte jag, det här är alltså rätten till Lindy Hård. Och det är klart att det är en metafor för rätten till att komma ut och bli en del av samhället, att inte bli isolerad. Bara för att man har behov utav att man ska bo på ett äldreboende. Därför vissa saker man inte vill göra själv längre. Så har man fortfarande rättigheter för att komma ut och vara en del utav det här. Uppleva de husen, de områden som man känner. Och det vi ser att vi upplevde även, jag hade inte tänkt på det här sättet, men alltså demens är ju ett jättestor utmaning för många människor som plötsligt inte längre har minnet. Och ofta ser vi att när vi är ute och besöker ställen som de känner till, så plötsligt börjar de prata om saker som kanske de inte har pratat om länge. Genom att intrycken, alla de här sanserna, kommer tillbaka. Så det är alltså även ett jättebra sätt att bryta den här isolationen som man ofta upplever när man placeras på ett äldreboende. Den här ensamheten. Det finns ett begrepp i Danmark som heter det deltagande samhället. Det kanske finns i Sverige också. Men det betyder i princip bara att man fortfarande har rätt till att deltaga och inte isoleras. Bara därför att man inte kan gå, eller därför att man har behov utav vissa tjänster. Här är Knut som var med på en av våra långturar som vi kommer att prata lite mer om. Knut är 84. Han är för detta cykelmekaniker. Så han var med på den här turen här. Här är vi en punktering och det fixade han. Och han sa strax efter, jag räknas nu. Alltså nu, det är någon som har behov utav mig. För han hade ju varit pensionerats för nästan 20 år sedan. Han sa, jag har fött till det här. Och man kan säga att vi har upptäckt att det är någon ganska enkla vägledande principer som vi jobbar med. Och det är alltså de här fem. Generositet, långsamhet, relationer, historia utan ålder. Och generositeten kan man säga, i och med att alla är frivilliga volontörer, gör det här därför att de tycker om att göra det. Därför att de har inspirerats till att göra det och gör det därför att det är kul. Och om man har lust att göra någonting för en annan människa, då är det liksom det som är det bärande, den röda tråden genom allt vad vi gör. Och sen långsamheten, kanske lite konstigt att ha med som en vägledande princip, men det är faktiskt viktigt att allting idag kan vara jättesnabbt. Och många äldre människor tycker att det är för snabbt. Man hinner inte med och man lyssnar inte framförallt. Så det med här att lyssna är ju även någonting som är i samband med relationer och historier. För man lyssnar på de här historierna som man hör. Alltså till exempel Torkis historia eller Gertrud, den första damen som jag är ute med. Och alla de här, jag tror jag har cyklat över 1000 turer nu, och alla de här historierna jag har fått har gjort att i många fall har jag skapat relationer som är totalt, man kan säga, vad är chansen för att jag ska ha en kompis som är 99 år gammal? Den är inte särskilt stor, men när man lyssnar på de här historierna så får man alltså den här ovanliga relationen som bara är jättebra. Om man börjar prissätta alla de här historierna och den erfarenheten som kommer med en generation som man kanske inte lyssnar på så mycket längre. Och H.C. Andersen sa att resa är att leva. Och jag har verkligen upptäckt att det är en stor sanning i den sättningen. Här är Torkel och jag. Min fru har sagt till mig ett par gånger, du får tala om för mig, vad är det som är hemligheten bak om de som blir jättegamla? Och jag tror att, Torkel kan säga att det är ett glas vin varje dag. Så ibland så cyklar vi ut och dricker lite rödvin. Och det är ju jättemysigt. Men jag tror att Torkel, han är en sån kille som bara är glad. Alltså han har ett positivt livssyn. Och jag tror att det är en av
hemligheterna bakom det. Och när jag tittar runt så tror jag verkligen att, att det man kan säga never mind och inte ja, vara arg så mycket och kanske acceptera det som, sakerna som de är. Det är det som jag ser som en jättestor ja, sammanhang mellan alla de som är gamla, som blir verkligen gamla. Alltså jag cyklade med, en dam som var 104. Och man blir helt nästan nervös när man ska ut och cykla med någon som är så gammal, va? Så värdefull. Det har spritt sig till många olika städer. Detta är faktiskt i USA. Ni ser det kanske på den här polisen här. Det är i Wisconsin, en liten stad som heter Oshkosh. Nej, den är inte så liten än. De har faktiskt ungefär samma storlek som Uppsala. De har stort universitet där också. Och så har de den här polisstyrkan som när vi skulle starta cyklingutdragen där vi hade ett evenemang precis som det här, så kom officer Don Wilson kom in här. Och så tänkte jag så här, för de känner ju inte till cykla på det sättet i USA. Alltså cykla i USA, det är recreation. Det är ute och cykla i skogarna, så det är inte cykla på vägarna. Så jag tänkte, han kommer att stänga ner det här för oss. Och så sa han, det är jättespännande, du får prova det. Och så cyklade han. Och sen inom 2 minuter var han den första volontör i den staden. Och nu är hela polisstyrkan ute varje vecka. Hela vintern också. Då har det här mottot, know us before you need us. Jag tycker det är jättebra. Och när jag var över här för en månad sedan så var det 3 poliser som var ute och cyklade med de här 3 cyklarna. Och så har vi det här Caramel Crisp and Cafe som är en sån lokal kafé i Oshkosh som ger gratis kaffe när vi är ute och cyklar. Så alla 6 äldre poliserna och antal på egna cyklar var inne till gratis kaffe och chocolate chip cookies. Och det är, ja, jättestor inspiration till alla nya städer också. Att det är ett jättebra sätt att skapa de här relationerna även med de lokala affärerna. Och det vi ser är att det är den här triangeln här. Den här dramatiska triangeln mellan de här 3 piggarna som vi brukar säga. Som är piloter, personal och passagerare. Om man får de här 3 grupperna till att agera jättebra. För att oftast är de här cyklarna på äldreboende. Och för att det ska funka jättebra, för att piloterna ska känna sig de ska känna sig välkomna när de kommer in på äldreboendet. Så måste personalen ju veta om att vi har de här cyklarna. Vad är inverkan på de äldre när de är ute och cyklar? Vad är effekterna av det här? Och det är ju att det är stor glädje. Ofta så känner jag när jag kommer tillbaka med ett par passagerare att de liksom lyfter stämningen på äldreboendet. Kanske det har varit lite svårt. Kanske man har början demens och kan bli lite arg. Vill gärna ut men man får inte komma ut. Sen kommer man tillbaka och plötsligt så kan man börja lyfta stämningen på ett helt nytt sätt. Och det upplever personalen också på äldreboenden att det har den här effekterna. Så på de ställen där det funkar bäst, det är alltså där vi har personalen som är aktivt deltagande. Som vet hur man kan cykla på cyklarna. Hur man kan inspirera piloterna till att berätta historier. När de kommer tillbaka, bjuder på kaffe, prata lite grann om turen och höra. Och sen ta den till nästa steg. Och nästa gång piloten kommer tillbaka, berätta om effekterna. Ja, Ingrid hon var så glad hela dagen efter hon var ute och cykla. Det finns inget bättre som pilot än att få de här tillbakemeldingarna från personalen. Och ja, man kan säga, här är en kille som vi ska träffa om ett ögonblick. En kille som heter Finn. Och han är ett bra exempel på att vi jobbar tillsammans med något som heter Statens institut för folk och hälsa i Köpenhamn. Och de jobbar med konceptet som heter ABC för mental hälsa. Som är Act, Belong, Commit. Alltså gör någonting aktivt, gör någonting tillsammans. Och gör någonting som ger mening. Om man gör det, så är det... Så finns det research som bevisar att det skapar mental hälsa. Positiv mental hälsa så att man blir glad. Och det kan ja, bryta alla möjliga sjukdomar, isolation och så vidare. Sen har vi, ja,
det här med att när man blir äldre så så börjar man vad heter det för svenska, man förlorar sina vittnen till sina historier. Ofta så händer det att de här historierna som man kanske saker man har upplevt som barn eller som ung, kanske ens man eller fru inte här längre, eller alla vännerna har börjat gå bort också. Och sen så förlorar man sina vittnen. Och här har vi ett äktepar som heter Esther och Aine. Och det är faktiskt från den här boken som vi gjorde förra året. Och jag tänkte att vi ska ha i Sverige här också. Men där finns det 12 historier om av några av de här passagerarna och piloter som vi är ute och åker med. De har precis idag faktiskt har de varit gift i 75 år. Det här ekiparet. De är idag från förra året. Så de är 95 och 98 nu. Men de lärde faktiskt varandra känna för 81 år sedan. När hon var 14 och han var 17. Och det är otroligt. Och den här killen Sten, för 2 år sedan, då kände de inte varandra. Men han var pilot och han började cykla med Esther och Aine. Och nu är det nästan som han är som grannson till de här. Han har inte haft bästa föräldrar i ganska många år. Och nu, han fick en liten dotter här för ett par månader sedan. De första som han åkte dit och visade fram barnen, det var Esther och Aine. Så det kan även förnya och stärka de här familjerelationerna. Vi ser ofta att det är anhöriga till äldre på äldreboenden som vi lär upp och som börjar cykla. Här är vi i Lyngby, norr om Köpenhamn. En kvinna och hennes mamma som har demens, som är ute och cyklar här. Och hon sa till mig att det här, det är ett sätt där vi kan få tillbaka den relationen vi hade förut. För hon sa att i och med att hennes mamma hade börjat glömma saker och var lite arg och frustrerad över sin situation, så handlade alla samtal handlade om mammans sjukdom. Och nu med den här cykeln plötsligt kunde komma ut utanför rummet och uppleva saker tillsammans. Hon sa att vi fick tillbaka vår relation. Och hon sa att jag ser min mamma här bakifrån med sin stolt huvud. Det sättet hon sitter på där i cykeln. Och känner sig stolt över att hon är ute och cyklar. För det, om ni inte har provat de här cyklarna förut, när man sitter där framför, så har man verkligen nästan den här kungliga. Alltså man känner nästan för att vinka på det här sättet. Va? Här är Craig och hans mamma i Washington. Och här är det faktiskt bara 3 generationer, men det var faktiskt 4 generationer. Men den här kvinnan som är, jag tror det är 95, och hennes grannson och 3 från den 4:e generationen också, som är ute och cyklar. Och hur många aktiviteter kan man göra mellan 4 generationer utan på en sån här cykel här? Jag tycker det är perfekt, alltså man ser alla möjliga. Och vi har även unga människor med handikapp som har möjlighet att komma ut igen. Det finns vissa institutioner i Köpenhamn som har köpt sådana cyklar här. Där man kan rulla upp en rullstol. Och som hon sa, den här tjejen, nu får jag skapa mina egna äventyr. För hon sa, jag brukar leva genom andra människor och datorn. Där jag kan uppleva saker, jag kan se på tv-serier på Netflix och sådana saker. Men nu kan jag komma ut och se de bitarna i stan som alla pratar om, som jag aldrig har sett förut. Så det är väl ett sätt att få tillbaka den mobiliteten på samma tid som man skapar relationer. För att det är inte så att vi bara skickar ut henne själv. Nej, hon skapar en relation med sina piloter. Och det är det vi ser, att vi skapar de här starka relationerna. För när man börjar uppleva saker tillsammans så skapar vi relationer. På långturarna som vi pratar om, och vi har gjort ett par långturer. Vi har åkt från Danmark till Tyskland och förra året åkte vi från Danmark till Norge. Ser vi starka effekter här också. Alltså till exempel den här mannen, Jörgen, som inte är särskilt gammal, men han har demens så långt att han inte har någon röst längre. Så han kunde inte prata. Men efter turen, efter de här 5 dagarna, där vi åkte från Odense i Danmark till Hamburg,
kom vi tillbaka till Odense, hans fru var där att ta emot oss. Och han började prata med henne, som vi var i Tyskland. Och hon var totalt förvånad över att det hade den reaktion. Det är klart att han är ju inte så, han inte har demens länge. Men det har alltså gjort någonting in i hans huvud som gjort att han har skapat några kanske relationer som gör att saker, minnen har kommit tillbaka för honom. Men i alla fall så kunde vi andra se att hans uttryck i ansiktet var bättre och bättre där idag när vi åkte runt. Vi åkte till Arendal i Norge i juni förra året. Men ni ser bilder här från Lycken i Jylland och en lille färja över en fjord. Och Marie som är 96 skulle prova den här motorcykeln också. Och som ni ser här så satt hon tillsammans med Finn. Det här är jättepositiv inverkan. Alltså det blev verkligen en flört mellan de två. Hon är 96 och han var 81 på det tidspunkt här. Så på den här turen det var ett antal dokumentarister som var med på turen. Det var en engelsk dokumentarist som heter Michael Dogan som har gjort en dokumentär som är en halvtimme. Men sen var det ett par studerande som var med och som gjorde en liten kortfilm på 5 minuter som ni ska se här. Jag hoppas att ljudet funkar. Filmen den fick faktiskt 3 priser på en filmfestival i Los Angeles förra veckan. Där det skickades ut. Och Finn, han var där. Vi samlade in pengar så han kunde åka dit. Turen till Norge var hans första utanför Danmark i hela livet. Och nu har han varit i flygplan och har varit i USA en hel vecka. Han var där med sin dotter. Det är jättespännande. Det som jag tycker att den här filmen visar och många andra historier inom cykling utan ålder är att det är inte så att man som pilot gör någonting för andra människor utan att man får någonting tillbaka, alltså andra bidrag till det här. Finn, han är ju ett bra exempel på att han ger ju lika mycket tillbaka till oss som piloter. Så att det är ju det ömsesidigt berikande att göra det här. Ofta så är det ju så att man kanske ser att man ger allmissa, man gör någonting för någon annan. Men jag tror att det viktiga här är att det går tillbaka också. Om man lyssnar på Finn som pratar om att han är glad när han kan göra någon glada. Och jag vet att han har skapat relationer med många piloter på den här turen också. Som vars livskvalitet har ökt därför att de har lärt känna honom. Och det är många som har lärt känna honom
över hela världen. Det är faktiskt alla de här lokala avdelningar vi har i hela världen just nu. Så ni ser det överallt i USA, i Europa och även i New Zealand och Australien. Så det är ju helt vansinnigt. Men man ser i alla fall att reaktionerna i smilen, det sättet man upplever det här på. Även om det inte är superkultur i de här städerna. Detta är i Texas i USA vid The Alamo. Där det var 34 grader och alla hade kul. I Singapore där det även var varmt och Frankrike. Men damen är 102 år gammal. Vi är ute vid Atlantahavet och tittar på solen. Så det var jätteskönt. Det var den första biten som jag ville berätta. Och så vill jag gärna ge ordet till Kalle från Malmö. Som jag, man kan säga om inte Kalle hade ringt till mig för ungefär ett år sedan. Va? Så hade vi inte varit här idag. För att, ja, du läste någonting i tidningen och ringde till mig. Och så sa vi måste ha det här i Sverige också. Och du har gjort ett jättestort arbete och ja, det är perfekt. Hej allesammans, Kalle heter jag också. Och ja, som Olle sa, cykelnyttanålder finns idag i Malmö, eller ja, idag finns det i Uppsala också. Ser vi här på cyklarna. Men i Malmö har cyklarna rullat ett tag idag. Jag kan gå till den första bilden här. Det ser vi, det är nu från första helgen i juli förra året. Då de fem första cyklarna levererades till Malmö. Och jag har märkt att vi då på våren. Ja, som Olle sa, jag läste i tidningen om att cykling utan ålder fanns i Danmark. Och hoppades att det fanns i Sverige, vilket inte gjorde. Så det blev ett litet arbete att få igång det. Men efter en presentation liknande den här för några i Malmö, politiker och tjänstemän och några som var intresserade av tanken på att cykla med äldre, så bestämde sig Malmö stad för att köpa in cyklar. Så vi ligger lite före, men å andra sidan så den uppslutningen i Malmö var inte en bråkdel av vad vi har här idag. Så det är väldigt bra förberett här med många aktörer som verkar med på banan. I Malmö har vi jobbat lite underifrån med frivilliga. Här har ni ramlat direkt in på och lite högre upp. Men det är väldigt roligt. Ni kommer få en fantastisk start. Filmvisning, alltid kul. Så jag tänkte visa här från TV4 som gjorde ett... Ska vi gå tillbaka bara och få in ljudet. Så kan vi börja med att visa ett litet reportage som TV4 gjorde i somras från en tur i Malmö, så får ni se att det här funkar i Sverige. Prata på. Ja. Och ja, nu håller vi på att starta upp nu igen på våren här i Malmö. Det cyklarna fick som sagt i juli och vi kan köra ett gäng turer med, vi är idag sex cyklar finns idag i Malmö. Den är sjunde på väg ut och nu rullar vi igång den här filmen. Under parollen Rätt i vind i håret startade rörelsen Cykling utan ålder i Köpenhamn för 3 år sedan. Konceptet blev så lyckat att det sedan dess spridit sig till alla delar av Danmark, men också till andra länder som till exempel Norge, Singapore och Tyskland. I Malmö, som är först ut i Sverige, har staden köpt in 5 cyklar som rullat sedan i juli. Hej! När man cyklar så kan man cykla på den här. Det är ingen risk att man ramlar och är ute för svacke så vrider man lite på handtaget så får man elhjälp. Så den är väldigt lättcyklad och hela projektet bygger på att man cyklar långsamt för att man ska uppleva det när man passerar i parker och längs stränder. Så det är inga höga hastigheter man håller.
Cykeln kostar ungefär 40 000 i inköp och är bland annat utrustad med elmotor, kapell och vattenavvisande filt. Allt för att komforten för både cyklist och passagerare ska bli så hög som möjligt. Flera andra kommuner i landet är på väg att rulla igång liknande satsningar, men det hänger på att frivilliga engagerar sig. I Malmö finns idag 50 volontärer som hjälps åt att trampa runt cyklarna. Vi hoppas att de kommer att fortsätta så alla för många olika stadsdelar som kan åka runt och titta. För det gör man ju inte när man bor på ett hem. Ja, så ser det ut i Malmö. Och som Ole sa, det handlar om att jag gör det som frivillig och det är ju för att det är väldigt roligt helt enkelt. Det är väl givande för mig att göra det. Jag får träffa nya människor som har intressanta historier att berätta. Jag får se nya delar av Malmö som jag inte hade varit i annars. Och det finns också en glädje i att de tycker att det här är roligt. Och vi har ett väldigt stort utbyte av varandra. Och det finns ju en massa historier redan från Malmö. Vi kan ta här nere till vänster har vi Slottsparken. Vi var ute en tur i somras med tre damer. Och vi har med lite vin någonstans i den här parken och njuter lite av sommarkvällen. Uppe till höger så har vi tagit till vänster, är blind. Och man tänker att när man är blind så har man varit lärd av att ut då, man inte ser någonting. Men han sa ju så att han tycker det var fantastiskt att känna just vinden och känna dofter och känna solen som värmer. Och han kunde uttrycka väldigt glädje över att vara ute trots att han då inte har synen, men andra sinnen som uppskattar hela. Här nere till höger har vi ett par där frun är dement. Så de bor på ett boende i Malmö och det var en av de första turen jag var ute med. Och jag frågade om de ville åka någonstans och då ville de åka till kyrkogården som låg bara 5 minuter bort. Så vi cyklade bort dit och lyckades komma in på kyrkogården där. För de berättade, eller mannen då, berättade att deras son och sonens dotter var begravda där. Och så de hade inte varit där på länge i och med att han hade inte kvar sitt körkort längre och frun hade ju svårt att röra sig överhuvudtaget, så de hade inte varit där vid graven på ungefär 5 år tror jag. Och för de har ingen möjlighet att komma dit, det finns inga möjligheter. Men med cykeln så kunde du då kliva av cykeln och då rulla in den på de små grusgångarna tills han då kände igen graven. Och så att de kunde få den en stund för sig själva. Och det känns också väldigt betydelsefullt att de fick den chansen som annars inte hade kunnat skapa, så att säga. Så det är inte bara solskenshistorier, men det finns ju väldigt många, alla turer har ett stort värde, kan man säga. Och här har vi två damer som till en början var väldigt tveksamma till att ge sig ut. Och de höll ihop, liksom, de var bästisar på boendet och var väldigt tveksamma. Men så fort de kom ut och satt sig i cykeln i alla fall och snurrade runt så tyckte man att det var väldigt, väldigt roligt. Så man kan möta lite tveksamhet i början och sådär, vad det här för någonting, inte ska väl jag, men lockar man lite grann och att någon annan på boendet kanske varit ute och berättat om att ja, men det är faktiskt väldigt roligt, det är härligt. Så brukar även de mer hårdnackade kunna hänga på. Och här har vi samma damer då som man är på klippet, Gunn och Gullbritt. De har blivit lite omslagsflickor i Malmö på Malmö stads tidningen som skickas ut. De har med lite olika intervjuer och de tycker det är jätteroligt att vara ute. Och vi var ute i somras på Malmöfestivalen, så var vi på stand-up nere i källaren på en båt som man fick hjälp med att leda ner dem där. Men de tycker det är hur kul som helst att komma ut och gärna ta ett glas vin också om det erbjuds också. Så det, de får verkligen leva ut då. Och ja, så det handlar om, det bygger ju på att det är det frivilliga som gör det. Och det är ju, även om det finns cyklar och det finns ett supersmart bokningssystem som kommer komma in i bilden senare också, så bygger det på att det finns frivilliga som tar sin tid för att ut och cykla. Det är ju helt hållet upp till en själv, ofta man vill göra inget åtagande. Man kan cykla en timme en gång i månaden eller man kan cykla 4 timmar om dagen. Det är helt upp till en själv hur mycket tid man känner att man har att lägga på det. Och någonting som också är viktigt som inspirerar är att man delar med sig av de här historierna. Och det kan man bland annat göra på en Facebook-sida som gruppen Cykling utan ålder. Kan man lägga ut bilder där och berätta lite om historier och inspiration. Och vi jobbar även med samarbetspartners. Och i Malmö så när
ja, precis i uppstarten för ett år sedan så fick vi hjälp av bland annat Clarion där. De fick ut en pressrelease för att få lite uppmärksamhet kring att vi skulle presentera det här. Och de erbjöd en lokal som vi, liknande som vi är nu, för att vi skulle kunna presentera vår idé. Och vi är även idag deras café bjuder på kaffe. Man kommer förbi där och det är flera olika kaféer och restauranger i Malmö som tycker att det här är något som vi vill hjälpa till med, och vi bjuder gärna på någonting man kommer förbi. Så det handlar inte bara om att man kanske är pilot så som frivillig cyklar cykeln, utan det kan ju vara att man kan bidra på något annat sätt som gör de här turerna lite roligare. Och här har vi två poster från Facebook. Den vänstra är den danska. Och det är Ole mer bekant för de damerna, men de dricker i alla fall typ från Carlsberg och röker cigaretter. Så det måste vara Danmark. Här till höger är det definitivt Sverige, för man ser bron mycket bättre på Sverige från Danmark. Men som Ole berättade lite om demens också. Det här paret här, frun bor fortfarande hemma i deras gemensamma lägenhet. Mannen är dement och bor på boende rätt på dagarna. Men på helgen så kommer hon och hämtar hem honom för att, ja, hon saknar honom såklart och tycker det är hemskt att vara ifrån honom och hela situationen. Det var ju väldigt, väldigt jobbig. Men så hon vill gärna ha honom hemma i alla fall. När vi varit ute två turer och cyklat, och han är lite lustig kurre, man ser det på honom i ögonen. Och det är svårt att förstå vad han säger, men han brukar liksom förut sig några stavelser i alla fall som låter trevliga. Men under den här turen som nu bara är för 3 veckor sedan, jättefint väder. Så först cyklade vi förbi deras gamla hem där de hade bott, när deras barn bodde hemma, där de inte hade varit på väldigt länge. Och sen passerade vi förbi deras dotter med familj på vägen också och vinkade till dem. Och allt eftersom turen gick vi bättre humör blev han på, och han började humma och sjunga lite grann, och han började sätta ihop ord på engelska och kände prata, och sa, men du pratar ju alltid engelska. Han liksom höll låda liksom, och märkte liksom hur han sken upp liksom under den här turen. Och ja, det är väldigt härligt att se att en cykeltur kan betyda så väldigt mycket. Vi börjar närma oss. Jag har nämnt mitt. Jag svarar gärna på frågor såklart om hur vi jobbar i Malmö och sådär. Om ni undrar oss sena. Men det låter vi presentationen. Förlåt. Ja. Nu kommer vi så småningom till den biten där ni ska börja jobba lite grann också. För att den processen som vi har kört tillsammans med Uppsala här, det är att vi har utforskat lite grann. Och så kommer vi så långt till att nu ska vi göra den här planeringsworkshop. Och då, när vi brukar göra det, nu har vi gjort det antal gånger. Och det är totalt annorlunda varje gång. Jag tror det är första gången vi har så många deltagare på en planeringsworkshop. Jag tyckte det är jättebra. Så det är skälet till att vi har satt er i grupper också, och vi har de här små post-its som vi kan skriva på. Det vi gör ofta när vi gör de här, så ser ni att ofta så är det ju digital som deltagare. Det är att vi ska börja planera lite grann det som ska hända. Det är 2 saker som ska planeras. Det första är att vi ska försöka att planera kick-off. Eller i alla fall vi ska försöka att få lite mer detalj på kick-off som är den 12 maj. Men sen ska vi även skapa en cykling utan ålder rörelse i Uppsala som är stark och som kan ge bra upplevelser på lång sikt också. Så att det handlar om att vi ska ha olika intressenter involverade. Alltså, vem är det som kan hjälpa till här? Vem är det som kan vara piloter? Vem är det som kan hjälpa med sponsring till exempel? Eller ja, det är ni som har svaren. Det vi kommer att göra nu. Och kick-off är alltså det första vi ska titta på här. Här är på bilder från kick-offs i olika andra städer. På torget till exempel här i Kö. Och så dyker tv eller tidningar upp och täcker det och pratar med passagerare och piloter och försöker få intryck av det här. Så det är någonting som har ett stort intresse i de flesta lokalsamhällen. Ja, så att nu sitter ni alla i
i bra grupper här. Ni är 6-8 stycken på varje bord. Har ni post-its på alla bord här? Ja.